Som lärare i Canvas kan du välja att både lärare och studenter ska få lov att redigera en sida. Och det kan du använda till exempel för sidor där du vill att studenterna också ska fylla på med information. Det som händer är att studenterna också får en knapp för att redigera sidan och att de också kan fylla på med information. Och efter ett tag ser du kanske hur sidan börjar fyllas på. Canvas klarar inte riktigt av att hantera att flera personer är inne och skriver precis samtidigt. Men det är inget väldigt stort problem för att saker försvinner inte. Om du tittar på de tre prickarna här uppe så ser du att du har någonting som heter Visa sidhistorik. Och här kan vi se att Fredrik och Anna var inne nästan exakt samtidigt. Men om vi då klickar på Annas namn så får vi se vad det var hon skrev. Och sen går det ju bra som lärare att bara kopiera Annas kommentar och lägga in den i redigeringsläget. Och vi kan också se vem det var här som glömde skriva sitt namn. Det var Görel som skrev den ändringen.